Jag pratar alltid i mina videos relaterade till sport, OS och olika mästerskap, inte bara om mästarens karriär och hans seger, utan belyser också de faktorer och motstånd som ledde till seger. Här kommer vi att diskutera idén om ambition och självförtroende som alltid kommer till Duplantis, vilket gör det möjligt för honom att enkelt slå rekord. Svensken Armand Duplantis slog ikväll världsrekordet i stavhopp vid Os, där han hoppade 6,25 meter för att kröna sin prestation med andra guldmedaljen i rad på den största scenen i denna sport. Här måste vi påpeka vidden av hans förmåga att ta sig ur tekniska problem under hoppet, då vi här finner artisten efter två inledande tårar på 5,85 och stod över 5,90 fick sedan den gyllene höjden på 5,95 i tvåan. Sanningen är att stavhopp skulle vara mer intressant och mer spännande om han hade minst en motståndare att möta. För att bli mer intensiv. Duplantis slog rekordet i sitt tredje och sista försök. Det var nionde gången 24-åringen, född i Louisiana, som tävlar för sitt moderland Sverige, slår rekordet. Duplantis rad med att slå rekord, vart och ett med en centimeter, började i februari 2020 och hans sista rekordhopp var den 20 april i Kina. Grattis till Sverige, dess mästare och dess fans!